välkommen till Hallands sjukhus första vlogg. I den här vloggen kommer ni att kunna se hur det är att jobba inom sjukvården. Till exempel som läkare, sjuksköterska och många andra yrken. Ni kommer också få se mycket bakom kulisserna på sjukhuset och vad det är vi gör. Och mycket, mycket mer. Och nu kanske ni undrar vem jag är. Det är mig ni kommer få se mycket av här i vloggen. Jag heter Josefin, jag är 22 år och jobbar här på barnakuten på Hallands sjukhus Halmstad. Jag har varit här nu några veckor. Jag började arbeta som sjuksköterska i juni i år. Innan jag började jobba här på barnakuten så har jag jobbat på lungmedicin på Hallands sjukhus här i Halmstad. Jag valde att börja jobba som sjuksköterska för att jag älskar att jobba med människor och även att få andra människor att må bra. I nästa avsnitt kommer ni att få se hur det är att jobba på barnakuten. Glöm inte att följa oss här på YouTube så missar ni inget av våra avsnitt. Och om ni tycker om det här med vloggen, ge gärna en tummen upp! Vi ses nästa gång!